Varmt välkomna till V8 Thundercars och Bryntesson Motorsport. Och vi ska titta tillbaka lite grann på säsongen 2017. Bryntesson Motorsport har tävlat i V8 Thundercars sedan 2004. Och de första två åren satt Tony Bryntesson själv bakom spakarna. Men den här säsongen så driver man teamet med två bilar och två förare. Och det är Mattias Lindberg, 23 år, ifrån Vanskiva. Och V8-debutanten Emelie Liljeström, 21 år, ifrån Västerås. Yes, jo, men det känns ju lite pirrigt, det måste jag säga. Men det känns väldigt härligt, så vi får se hur det går. Ja, det är bara vinst som gäller. Allt annat känns som fiasko. Så jag satsar ju såklart fullt på att vinna serien i år. Och Mattias Lindberg är ute efter revansch på den regerande mästaren Alexander Graf. Det som höll på 2015 fortsatte in på 16 och ser ut att starta 2017 också. Så att, jo, det är en batalj vi har. Säsongen startade den 5 maj på Mantorp Park. Och Mattias Lindberg imponerade redan under kvalet. Då sätter han den snabbaste officiella tiden någonsin för en V8 Thundercar på Mantorp Park. 1.18.87. Och eftersom han även satte den näst snabbaste tiden så startar han längst fram i pole i bägge racen. Och i V8 Thundercars så kör vi 20 minuters race plus ett varv. Och det är dags för start i heat 1. Och Graf som är kval 2 får ordentligt med hjulspinn och blir omkörd av Marcus Palner. Men Lindberg som startar längst fram går som första etta in genom böjen. Och lite längre in i racen så har vi Emelie som håller undan för Petri Blomqvist. Men det börjar bli lite nervöst nere hos teamet. Och anledningen har vi här. Marcus Palner kryper allt närmare och närmare Lindberg. Det är ju ganska spännande som står och tittar på en nu, så att ja, vad som helst kan hända. Och så får Mattias ett litet släpp i första böj på Mantorp Park. Och Marcus Palner är där direkt och hugger och så åker de jämsides genom hela Parisen. Och när vi kommer ner till chikanen så är det Palner som är före. Men Mattias ger sig inte och kontra direkt i nästa böj ner i Mjölbysvängen. Och tar tillbaks första platsen. Och sen står Mattias emot det sista varven och tar seger alltså i årets första heat. Så Mattias Lindberg, Bryntesson Motorsport, är etta i race nummer 1. Och Emelie Liljeström slutar som 9. Han var ju snabbare mot slutet, men det blev en bra batalj liksom. Och sen kunde jag bromsa mig om där nere efter raken. Så det känns skönt. Och så start då i heat nummer 2. Lindberg längst fram, Graf 2. Och Graf åkte lite för snabbt iväg där. Och det innebär också att han förmodligen släppte av lite och Marcus Palner gick upp på en andra plats direkt på en gång. Och Graf får alltså en drive-through för den tjuvstarten. Så racet handlar återigen om Lindberg längst fram och Palner bakom. Och Emelie får återigen fightas med Petri Blomqvist. Emelie tuffar till sig, släpper inte förbi. Mattias lyckades till sist hålla Palner bakom sig och en seger nummer 2 för säsongen är ett faktum. Och i race nummer 2 då på Mantorp, Mattias Lindberg är etta och Emelie Liljeström 7. Idag har ju varit en drömstart absolut, så det är väl bara att försöka jobba vidare på detta då. Och lite drygt en månad senare är det dags att bege sig österut och över Östersjön och till Avenistobanan i Finland. Och där kommer vi också köra tillsammans med de finska V8 Thundercars-förarna. Och på den banan som Keke Rosberg faktiskt har beskrivit som den svåraste i hela Europa var Mattias Lindberg än en gång snabbast. Två bra var satt det tycker jag och var snabbast på kvalet för finnen som var jäkligt snabb förra året. Och Mattias är snabb i starten och är iväg före Jari Nurminen. En mycket erfaren chaufför med mycket erfarenhet av just den här banan också. Men det drama lite längre ner i fältet. Där har Emelie varit med om en startkrasch.
Marco Blomqvist står still, hon kommer inte ut och kör rätt in i bakända på Marco Blomqvist. Alltså på riktigt, och när hon väl är inne i depån och säkerhetsbilen är inne i depån så återstår det faktiskt bara 5 minuter av det här 20-minuters racet. Och Graf tog sig upp på en andra plats och låg och jagade Lindberg. Men Lindberg lyckades hålla undan och ta därmed nummer 3 på raken den här säsongen. Så Mattias Lindberg, vinst i race nummer 1 i Finland. Emily Liljeström kom ju faktiskt inte ens till startlinjen. Riktigt bra känsla i bilen detta racet. Bättre än i kvalet faktiskt. Så där jag tyckte att det var lite halt. Men nu hade jag bättre grepp och kände som jag hade bra koll på läget. Men som sagt, kort race, lång safety car liksom. En ny dag, dags för heat nummer 2. Emily har skaffat ny kraft, nytt mod. Jo, men det känns bra. Vi hade ju en warm-up innan och så grejerna funkar, det går framåt och nu är jag bara taggad på att sätta mig i bilen. Och starten då i heat nummer 2. Och Mattias är än en gång snabbast iväg och före Nurminen igen. Men det skulle bjudas på ännu mer drama det här när Marcus Palner blir påkörd bakifrån under första varvet. Och detta skapar en kedjereaktion och det grövsta. Men Emily lyckas på något sätt ta sig igenom myllret av bilar framför henne. Men Mattias håller ledningen några varv, men sen väljer att släppa förbi Nurminen, Kimmeleinen och Lehtimäki. Och det gör han ju för att han jagar ju poäng i svenska mästerskapet. Det är det som är viktigt för honom. Men bilen ser stabil ut och jag tror att han ser till att ta hand om den så gott han kan hela vägen ännu. Och Emily håller en femte plats bland svenskarna. Så Jari Nurminen vinner själva racet, men räknar vi SM:et, svenska mästerskapspoängen, så är Mattias Lindberg längst fram. Så Mattias Lindberg 4 i racet, men första bästa svensk att ta poängen för svenska mästerskapet. Och Emily Liljeström på en 10:e plats, men 5:a bland svenskarna. Nej, jag släppte i princip om dem när jag kände att jag hade ingen fart liksom och kunde hålla dem bakom mig, så det var bättre att skita i det. Hennes rit spännande. Mm. Ja, du ser ganska glad ut så då är du väl ändå ganska nöjd. Nej, oj, vad gör du? Fett utsträng! Jag har slid av! Kalsongattack kallas det. Det har tydligen blivit en trend nu. Varje helg kommer han med de där jävlarna. Ja. Och drygt 2 veckor efter Finland så är det dags att bege sig västerut till Rudskogen i Norge. Och än en gång var Mattias den snabbaste under kvalet. Dubbla pole position. Eftersom det var första gången på banan på testet så hade jag väl inte hittat exakt rätt spår och sådana grejer. Liksom. Men jag tyckte det satt riktigt bra nu på kvalet liksom och det rullade på bra. Och startet i heat 1 då. Bra start från Mattias. Alexander Graf snett bakom honom. Och vi har Graf alldeles i hälarna. Och så ner för den långa nedförsbacken och så in i den kurvan som kallas för angsten. Och där gör Alexander Graf en attack. Och han är förbi och i ledning. Och lite längre in i racet då så ligger Emily och stressar Simon Magnusson. Och Simon bromsar på sig och därmed är Emily uppe på 6:e plats. Och i slutändan så blir det Graf som tar segern före Mattias. Men dramat är inte slut. Ja, när Mattias kom in så såg jag bara att han höll sig för sin arm. Så någonting har hänt, han har fått någon knäck i axeln eller i armen. Så att vi fick faktiskt lyfta ut han ur bilen så han hade så ont. Så han ligger nu och vilar upp sig, så det var därför jag fick kliva upp här för honom då. Armen av någon anledning domnade bort och jag hade svårt att greppa ratten och började få extremt ont de sista varmen. Så jag var nästan på väg att köra in liksom. Men som om inte det vore nog med drama. Det visar sig nämligen att Graf blir diskad och Mattias är ny vinnare i racet. Vi får ha 16 stycken däck under säsongen och ett av däcken som åkte på till racet nu var ju inte inmärkt då. Han var snabb i detta race, kände jag, så jag skulle nog inte vunnit i vilket fall liksom. Så jag kände att han var värd segern denna gången liksom. Så, men
ja, det är sånt som händer. Så i slutändan när röken skingras, Mattias Lindberg är etta. Och Emily Liljeström är femma i race nummer ett på Rudskogen. Och då är det dags för hit nummer två och Mattias har ont. Det är lite tufft för Mattias nu för han har ju verkligen värk i sin arm. Men det är ju en race och han kämpar ju, så att han har fått lite hjälp av sjukstugan här i Norge. Fått lite kylpåsar på armen nu, så han vill ju verkligen ställa upp och köra och göra det bästa för teamet och klassen. Ja, än en gång alltså Mattias längst fram i pool och vi har Graffen snett bakom honom. Men när vi får bilder bakifrån Mattias bil så är det Mackan Palner som ligger där och nosar. Och Mattias håller ledningen första varvet. Men sen gör Mackan en attack. Och går förbi. Och det blir i slutändan Marcus Palner som bryter Mattias segersvit den här säsongen. Linda, han håller ju bra pace, det har han alltid gjort. Så att jag var ju stressad, jag var väldigt stressad. Men jag tror han gjorde bort sig någonstans och det fick mig en liten lucka som jag kunde hålla sen. Ja, jag gjorde så många misstag. Det är inte okej, tycker inte jag. Så race nummer två, Mattias Lindberg är alltså tvåa och Emily Liljeström åtta. Och vi har avverkat halva säsongen. Då är Mattias Lindberg i ledningen med 154 poäng. Marcus Mackan Palner är tvåa med 100 poäng. Och Emily Liljeström då på en sjätte plats. Och i början av juli är vi tillbaka på svensk mark igen. Och på västkustloppet på Falkenbergs motorbana. Falkenbergs motorbana är snabb, riktigt snabb. Om man tittar på snitthastigheten så är det faktiskt den snabbaste banan i Sverige. Ja, vi lyckades ju komma upp från Halmstad kan man säga då, och bli Europas största återförsäljare av Ford Mustang. Tack vare ett gott säljteam vi har där nere och en brinnande engagemang hade vi ju för det här varumärket. För det är en stor ikon. Jag har själv jobbat med Ford-försäljning nu i 13-14 år. Och få in Ford Mustang som ikonvärdet i detta, då sa vi att du ska verkligen ge Ford den chansen och den ärligheten mot det varumärket som faktiskt bara Mustang-varumärket är då. Mm. Tony Brynsson kom ner till oss och vi var egentligen inte så mycket inne på det här med motorsport, för det, vi trodde givetvis att det här är inte miljövänligt och Ford Stobimonsson är väldigt integrerad med miljön. Men när Tony berättade för oss vad miljö innebär och motorsport och vi fick komma och titta lite grann och sånt, så tyckte vi att nej, men det här är ju fantastiskt trevligt med lite motorsport. Så att jätteskoj, bra exponering och rätt exponering tycker vi från Forst och Bimonsson. Och på kvalet då var Mattias än en gång snabbast. Och riktigt ordentligt snabbast, för det var med över en sekund han var kvaletan. Men han blev utesluten för det visade sig att bilen är lite för låg. Men det var inga sura miner från Mattias ändå. Kan det bli lite kul med omväxling och se hur många man kan plocka imorgon. Liksom. Så det blir nog bra. Och Emily gjorde sitt bästa kval någonsin. 500 delar ifrån en fjärde plats. Och den glädjen gick inte att ta miste på. Ja, jo, det var ju okej om man jämför med tidigare kval i alla fall. Jo, men man har ju, det känns som att man har lite chans nu. Det är nu det gäller lite grann. Så att, ja, vi får prata efter det istället. Start i hit nummer ett alltså. Mattias främsta konkurrenter längst fram, Graffen och Palner. Och redan efter första varvet så har Mattias tagit tre bilar. Och det är glada miner nere hos teamet, för Mattias fortsätter att plocka platser i ett rasande tempo. Attack på Fredrik Magnusson för fjärde platsen. Oh, tight racing som alltid i V8 Thunder Cars. Edvin Hellsten för tredje platsen. Och Marcus Palner. Om andra platsen. Men luckan till Graf där framme var för stor och så har ju Graf faktiskt hans första seger den här säsongen.
Nej, alltså jag tänkte inte mycket på mästerskapet detta race, utan det var bara jag fokuserade på att vinna racet. Jag ville så gärna vinna liksom. Jag vill ta hem så många som möjligt i år. Så Alexander Graf vinner racet, Mattias Lindberg Bryntesson Motorsport är tvåa och Emelie Liljeström på en åttonde plats. Jo, det är ju så att vi har ju en tradition att hedra då Britt Eklöf, som var en alldeles otrolig eldsjäl när det gäller att jobba med som funktionär, speciellt då i SSK. Hon var ju med på stort sett allting som var med motorsport som de arrangerade, och även med STCC och det här, och Falkenbergs motorklubb. Gjorde väldigt mycket för motorsporten, och det har ju instiftat en minnesfond i hennes namn som heter Britt Memorial. Och den då ska hjälpa svenska racingungdomar framåt. Och då började vi förra året, V8 Thundercars förra förening och Falkenbergs motorklubb, att ge en liten slant till den fonden. Och det gjorde vi också nu denna gången då, så delar vi en check där till Anders Dahlgren som förvaltar det. Hur har jag laddat? Jag har fokuserat lite, tittat lite på vart jag kan ta tid, vart det kan vara snabbare. Vi har även gått igenom vad vi ändrat på bilen, så känner mig riktigt laddad. Och precis som första heatet på Falkenberg så har vi Graf och Palner i första startled. Emelie är femma och Mattias allra längst bak. Men Mattias börjar plocka platser direkt på en gång. Mattias uppe på en fjärde och allt det här under de första två varven. Ja, Freddy Magnusson. Det gick inte lika enkelt, men Freddy får ge sig. Och bara några kurvor senare dags igen. Fight för andra platsen, pall ner. Och insidan och förbi. Och 8 minuter in i hit och Mattias är nu i fatt graffen. Vi närmar oss de här två kurvorna som avslutar varvet på Falkenberg och på insidan. Och är förbi, är i ledningen. Och Emelie ligger tätt in på Simon Magnusson. Återigen tight racing som alltid i den här klassen. Och där framme då, Graf attackerar vilt de sista varven, men Mattias håller undan. Och Mattias tar segern från sista startplats. Wow! Kom igen nu! Tack så mycket du! Vänta, jag var inte med på två! När jag sätter mig i bilen så är det liksom, känns helt klockrent liksom, och helt enkelt jag trivs i bilen bara. Mattias Lindberg, otroligt vinnare utav race nummer två, och Emelie Liljeström på en sjunde plats. Efter sommaruppehållet så var det dags att bege sig tillbaka till Mantorp Park igen. Och Trailer Trucking Festival, en fantastisk inramning av racet. Denna gång så är det den korta bansträckningen som gäller. Och dessutom så är det precis som på Avenisto tillsammans med de finska V8-förarna. Och på kvalet så var Mattias än en gång snabbast. Men blev en gång till diskad efter kontrollen. Och får än en gång starta från sista startled. Som ni vet så åkte jag på testet och vi hann inte få ihop bilen helt och hållet. Så vi missade då 4 stabiliseringsdagar fram som gjorde att jag blev utesluten på grund av att de måste sitta där då. Och av svenskarna så är det Alexander Graf som startar främst, strax bakom finländaren Henri Tomola i race nummer 1. Mattias börjar plocka i ett rasande tempo. Och vi har inte ens kommit till att varför Mattias är uppe på en 11:e plats. Attack på Andreas Nilsson. Och så på Tony Lehtomäki. Och 9 minuter in i heatet så är det dags att fightas med Palner, som även han startade från sista startled på grund av en uteslutning i kvalet.
och så är det Edvin Hellsten. Och det är drama faktiskt ända in på sista varvet, där Mattias som ligger fyra för problem med växellådan, samtidigt som Graf går i mål som bäste svensk och inkasserar 25 poäng för det svenska mästerskapet. Jag stod still där, eller jag rullade rätt sakta några sekunder där, sen fick jag i en växel då. Men då kom ju Hellsten förbi där. Så det var lite synd, men det är sånt som händer. Ja, så Mattias Lindberg slutar alltså femma eller fyra eller SM1. Emelie Liljeström på en elfte plats. Och det innebär för svenska mästerskapets del en sjätte placering. Ja, det är dags för hit nummer två. Än en gång med Mattias i sista startled. Och det skulle nu faktiskt räcka med en tredje plats bland svenskarna för att Mattias ska säkra SM-titeln. Och inte ens ett varv hade gått förrän Mattias är uppe på en elfte plats tätt bakom Palnér. Och här åker vi med Palnér och tittar bakåt. Och ett varv senare så är Mattias på en nionde plats, sjätte bästa svensk. Och vi tittar bakåt från Palnérs bil genom Parisan, förbi Andreas Nilsson, både Palnér och Lindberg. Och lite längre ner i fältet så ser vi Emelie ta sig förbi Robert Möller i den svarta Dodgen. Snyggt, elegant, säkert. Och Henry Tomla bröt, så det blev ännu en seger för Graf och Mattias kommer in som femma. Det här med SM:et, ja, det är inte i hamnen. Alexander Graf vinner. Och vi har Mattias Lindberg på en femte plats. Och Emelie Liljeström på en trettonde plats. Men en sjunde plats i det svenska mästerskapet. Väldigt tråkigt race tycker jag, för jag vill ju alltid vara snabbast och bara pusha framåt. Men jag hade inte det. Det gick inte. Drygt tre veckor senare, då är det dags för finalen. Även den på Mantorp Park, men denna gång kör vi den långa versionen av banan. För en gångs skull så fick Mattias se sig slagen i kvalet. Det var Alexander Graf som med dubbla pole position lyckades hålla SM-kampen vid liv. Nej, jag känner mig rätt säker och det är ganska lugnt. Är Graf snabbare så ligger jag där bakom och bara avvaktar. Start då i hit nummer ett. Graffen längst fram, Mattias Lindberg vid sidan av, strax snett bakom. Och det är Graf som är först genom första böjen. Och Mattias blir snart hårt uppvaktad av Freddy Magnusson. Och efter rakan ner genom Mjölbesvängen så går Freddy Magnusson om. Och en rykande Alexander Graf tar segern, men Mattias håller huvudet kallt, tar tredjeplatsen och säkrar SM-titeln. Ja! Alexander Graf vinner racet, Freddy Magnusson tvåa, Mattias Lindberg trea, men nu alltså klar svensk mästare. Emelie Liljeström, excluded från det racet. Ja, det känns skönt. Jag gjorde en bra jobb, Mattias. Han trodde, eller försökte att vi skulle vinna, men så backade vi av lite nu så att Alexander var för snabb. Och sen säkerheten var osäkerhet och backade av också för Magnusson. Tredje plats, SM-guld. Man vill ju alltid vinna varje hit liksom, så det skulle vara trevligare om det var tajtare och jag behövde kämpa för att vinna så på håret liksom. Det var ju bättre 2015, men det är skönt att vara mästare i alla fall. Sen var det ju alltid spännande mot slutet, för vad som helst kunde ju hända, va? Med tanke på att man kan bli avkörd, avknuffad, motorn kan stanna vad som helst, va? Så att sammanfattningsvis väldigt, väldigt bra säsong. Det himla gott humör i hela gänget här, så att vi är nöjda. Det är så, det är inte alltid ens egen händer liksom. Och jag gjorde det jag kunde och Mattias har gjort en fantastisk säsong, så att det är svårt att slå an i finalen tyvärr när man kommer in med sånt underläge. Ta i så i helvete! Och visst är han snygg, den nyblivne svenska mästaren. Och start då i sista heatet för säsongen.
Och Emily, wow, får visa prov på sin reaktionsförmåga inte bara en gång. Utan alldeles strax därefter ut på raka, wow, igen. Och det blir seger för Mattias i säsongens sista heat. Graf fick tyvärr en teknisk flagg. Så i race nummer 2, Mattias Lindberg vinnare. Emily Liljeström 8. Och tittar vi då på det svenska mästerskapet. Mattias Lindberg blev svensk mästare 2017. Alexander Graf 2, Marcus Palner 3. Och Emily Liljeström på en 7:e plats i svenska mästerskapet under hennes rookie-säsong. Jag visste om att jag inte haft farten den här helgen för att vinna egentligen. Så det känns tur att det var stolpe in, för det är alltid skönt att både avsluta med mästerskapsseger och race-seger som sista race. Så det, ja, men jag är jäkligt glad faktiskt. Höjdpunkten tycker jag var Falkenberg. Där jag kunde visa lite hur, vad jag kunde gå för egentligen. Sen så var det lite otur med att jag fick flat spots på nya däck, så vi började använda gamla och så vidare. Så det var ju rookie mistake av mig var det ju. Men jag fick ändå visa lite vad jag kunde gå för där. Bara några dagar senare så var det dags att påbörja arbetet inför säsong 2018. När V8 Thundercars håller sitt traditionella test. Vi har en stor uppslutning med nya eventuella förare då som är här och testa. Det är nog, jag tror det är drygt 13 stycken som är här nu. Och hittills så verkar det som att det är över förväntan och alla är väldigt nöjda med bilen. Nu känns det som att det är väldigt positiva vibbar på gång här, så att 2018 tror jag kan bli riktigt bra. Ja, det är mycket motor i den. Det är bra tryck i grejerna. Och det låter gött. Fruktansvärt välbalanserad och bra bromsar. Sen är riktig motor och still bakaxeln. Det är skitrolig bil. Och då tackar jag Christer Abrahamsson och Bryntesson Motorsport för mig och för den här säsongen 2017. Vi syns igen 2018.